Hejsan, Tobbe här. Det är den 23 september och jag ber om ursäkt för att allting är väldigt sent idag. Jag har ett jordens strul med internet här nere idag. Hur som helst så, jag vill också nämna för er som bara lyssnar på det här, ni som lyssnar på alla mina inlägg, ni kommer tycka att jag låter som en papegoja. Det kanske ni tycker ändå i och för sig om ni bara lyssnar på det här, men det gör ingenting. Jag kommer vara i Göteborg ikväll tillsammans med Nordnet, Autostock och flera trevliga emittenter. Dit ska ni ju komma, absolut. Anmälan är gratis, eller deltagande är också gratis för den delen. 18.00 börjar det på Hotell Post. Gå in på Nordnets hemsida och anmäl er. Så ses vi ikväll. Trevligt. Och jag kommer som vanligt att häckla alla som inte tycker som jag gör. Och blir underhållande, skulle jag tro. Hur som helst, OMX S30. Vi kan se att OMX steg förra veckan med ytterligare 1,6%. Öppnade uppåt, måndagen öppnade uppåt med ett gap och kursstoppen stängde högt upp. Men som ni ser så är det ganska nära till den här taket i den här långsiktigt stigande kanalen. Och vi ser de här röda linjerna som jag har hämtat från 2007-toppen. Så ser ni att vi är uppe i den här zonen som ju har varit en zon som jag har pratat om och tjatat om under ganska lång tid. Om vi istället går över och tittar i 5-minutsgrafen så ser det ut så här. Ni vet ju vad jag tycker om att handla när vi närmar oss, beroende på vilket håll kursen är på väg, men i detta fallet när vi närmar oss motstånd och vi väntar på viktiga nyheter, som vi gjorde under hela föregående veckan och veckan innan också dessutom, när vi väntade på Feds besked som hela världen i stort sett trodde skulle innebära att man trappade ner tillgångsköpen lite grann, så bidde det inte, utan istället så kom Ben Bernanke med beskedet att man fortsätter pumpa in precis lika mycket pengar som tidigare. Om man då inte hade suttit positionerad i uppgång och chansat på det, vilket ju är, jag ska inte utveckla det speciellt mycket mer. Men i alla fall, här ser vi, det var i princip, det var väldigt svårt, åtminstone det var trendföljare under den här perioden. Fram till Ben Bernankes tal, kursen steg brutalt. Men sen har det varit väldigt avvaktande och kursen föll tillbaks ner under torsdagen, hämtade sig något lite grann innan stängningen. Och fredagen var ju som ett rakt streck. En dröm för scalpers, en mardröm för alla oss andra. Några få punkter scalpade det upp och ner. Och tittar vi i dagskursen, sen var det dessutom, ska vi tillägga, det vet ni ju alla, det var tredje fredagen i månaden och det var dessutom kvartalsskifte med lösen och annat som vi ser på volymerna på de amerikanska börserna. Hur som helst, om vi tittar på den här kursstapeln som vi fick i fredags, så var det den minsta kursstapeln sen, jag tror det var 5 januari 2005 eller någonting sånt där, tror jag vi hade så här liten kursstapel. Det får ni kontrollera själva. Något ska ni göra själv, tycker jag i alla fall. Hur som helst, vi ser att den här positiva uppgången har blivit ännu mer positiv. Vi har haft gap som inte har täppts till, långa kursstöplar, nya gap. Och de här gapen har inte täppts till, vilket ju är mycket positivt. Å andra sidan så ser vi att vi har ett visst tecken på en negativ divergens. Och risken för att vi ska få en rekyl här uppe, den är ju väldigt stor. Visst, det är väldigt bullish om den här 1300-nivån och framförallt om 1322 skulle tas ut, så är det väldigt, väldigt bullish. Då har vi tagit ut hela toppen från 2007 och det skulle vara väldigt positivt, för det är ganska fritt vatten sen där ovanför. Men det är inte hälsosamt att agera på det förrän vi har fått en liten avspänning i det här hårt spända gummibandet och framförallt i den här noteringen kring taket i den långsiktiga stigande kanalen. Vi behöver ner någonstans här och se att köparna vågar se tillbaka igen innan det känns angenämt att kliva på som köpare igen.
Därmed inte sagt att jag är negativ, även om nu jag kommer få en himla massa mejl som säger att jag är så bearish och jag är så negativ. Det är möjligt, det får ni gärna tycka. Det struntar jag fullständigt i. Men att ta position innan taket i en långsiktigt stigande kanal, det är inte så att man direkt kommer att kvalificera sig på och få någon gratis inträde till Mensa på det kan jag tala om. Så att istället vänta på en rekyl och ett bättre pris, det är definitivt mycket bättre, även om vi inte ska syssla med och leta och försöka hålla kvar vid mentala ankar. Men så är det i detta fallet. Och det får avsluta den här morgonens seans. Så hörs vi imorgon bitti igen.